Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Grounded. Det är väldigt tur att man kan få riktigt bra tips i kommentarsfältet. För hade inte jag fått det här tipset om var ingången till det här Science Center eller vad det nu än är, alltså jag hade nog förmodligen aldrig hittat den. Vi ska hoppa ner till det här lövet. För den där ingången, den hade jag ju provat och där tog jag mig till en återvändsgränd. Men hoppar man då ner på den här svampen så finns det en till öppning här. Och den här hade jag nog aldrig hittat om jag hade fått leta själv. Jag tror att jag hade faktiskt gett upp och struntat i det. Nu är det en massa spindlar som är här och grejer jotar. Hoppa in. Vill jag hoppa in när han är där precis? Då kommer han attackera mig. Ja, nu ser han mig. Okej, jag provar. YOLO. Yes, spring hit. Jag vet inte om det där var smart. Kanske var korkat. Hedge Lab. Natural Explorer. Nice. Vänta nu. Jag ser. Whoops. Okej. Mitt hopp är lågt. Aj. Bort. Jag har jättelite HP. 7. Jag måste ta den. Jag måste ta mat. Så vänta lite stund. Sen ska jag ta näckelspindeln. Det där var riktigt där ögat. Sjukt nära ögat. Lite för nära ögat. Får jag tillbaka med HP? Japp, det får jag. Okej, nu är jag taggad. Är jag redo? Ja! Alltså, den är så OP i den här kniven alltså. Alltså, sjukt bra. Sjukt bra! I like it. Okej, nu är väl fri här att undersökas lite som jag vill. Sen fick jag tydligen skulle finnas en spak här någonstans som jag ska dra i. Och vad den aktiverade, det vet jag inte. Men det kom. Wow! Okej. Trodde du att jag var rädd för dig, va? Nej, jag är inte. Inte rädd för dig. Wow! Den här håller på att gå sönder. Har den typ 0-1 durability? Reparera, så. Jesus, det där var riktigt nära ögat. Vad har vi här då? En logg. Supplemental log, Omnid Practical Technologies, Tully. Go whatever, I'll sort it later. The important thing is I have done it! Success! Okay. The spacer has worked, it's magic. I have successfully shrunk a set of basic plastic polyhedral dice from the size of standard dice to no bigger than the size of, well, much smaller dice. Okej. Okay. Han är väldigt taggad på att han har krympt någonting. However, it occurs to me that I have a new problem. The dice were intended to be used for a Christmas present. Vad hela friden? The tiny instructions might be a bit of a giveaway. A new solution may be required. To the fun pit toy mart before they close. Okej. Så alltså han har krympt tärningar och han var supertaggad på det. Det är väl kul för han. Jag är mest supertaggad på att se vad som finns här på labbet. Den är ju här. Den är låst fortfarande. Okej. Okay. Då går vi tillbaka. Jag är väldigt, väldigt taggad på att jag ska få hitta någonting fantastiskt här. Har jag väl tagit mig in hit så det måste ju finnas någonting coolt för mig. Eller hur? Visst är jag värd det. Vänta, nu är jag tillbaka. Det här hoppar in. Ha! Då fanns det inte så mycket mer. Den är låst. Där är en spak! Okej. Okay. Har jag avaktiverat någonting nu? Är det kanske låsmekanismen? Är det öppet nu? Nej, det är låst. Okej. Okay. Här har vi en analyseringsstation. Alltså. Kan jag bli säpad därifrån? Men, vänta nu. Så det var alltså ingenting mer. Är det här allt jag får? Alltså ingenting. Jag fick en logg. Jag fick en galen vetenskapsman som snackade in på ett band. Är det allt? Blir det inte bättre så här?
Nej. Det får inte vara slut. Jag vill... Oh my god, skämtar du med mig? Är det här allt? Det känns helt orimligt. Det finns ingenting mer här. Inte ens kryp. Och att de här spindlarna har tagit sig in hit, det tycker jag är ganska äckligt. Och de fortsätter att spindla sig här. Det är ganska äckligt. Det är låst. Det är fantastiskt låst. Okej, då måste jag ta mig ut härifrån. För nu börjar det bli natt. Jag är inte jättesugen på att vara här när det är natt. Yes, fel håll. Jag säger liksom nej. Okej. Vilket totalt antiklimax. Jag hade trott att jag skulle hitta någonting fantastiskt här. Jag tänkte liksom, ja, men någon sån här science-grej som kommer göra att jag blir supersnillet. Jag vet inte. Sappa mig! Jag blir sappad därifrån till överhuvudet, över kucken som finns någonstans. Okej, hur tar jag mig ut nu då? Här, jag tar mig ut här. Har jag förresten? Jo, jag har den där equipad. Gjorde jag fel här. Vi hoppar ut. Så. Där. Vart var han då? Han var inne. Nej, det var han inte alls det. Smäck! Spiderling. Ooh. Det där hade jag glömt bort. Kan det vara så att jag kan ta mig till... nej. Det var dumt. Det var dumt. Vart är han någonstans? Det ser jag inte. Det är så mörkt här. Jag ser inte ett jota. Där har vi den. Kommer han att ta mig nu eller? Jag måste ha ficklampa. Fast det är inte ficklampa. Det är ju en torch. Petlux! Åh, kom igen! My god. Jag vill ta mig upp här. Hej! Nej, jag får inte det. Här då. Hej. Där. Här har jag något gammalt sovställe tror jag. Om inte jag har helt fel. Jag hade något tält här någonstans. Vart hade jag tältet? Var inte det här? Här har vi tältet. Till och med mat. Ljus. Jag sitter så här kisel. Jag ser ju ingenting. Vi sover. Sleep. Perhaps we should make camp for the night. Okej. Ja, nu måste jag ta och dricka lite grann. Water filtration tablets needed. Så, och så ska jag ta och äta lite grann. Worse than my mom's Brussels. Där. Vad mer? Myra. Alla byxor är dyra. Ja. Okej. Okay. Då har jag gjort det. Alltså vad oturligt. Vilken rackars otur. Jag hade väl som... Okej, okay, nu kan det vara så. Antingen så har jag totalt missat någonting riktigt, riktigt uppenbart. Eller så finns det ingenting annat där. Det är liksom antingen eller. Och jag vet inte vad. Men någonting som jag däremot är ganska nyfiken på att se och utforska. Det är inte den här spaden. Åh, titta! Äckelpäckel! Så vi tar dig. Larva spike. Vi tog dig. Var det något mer du ville ge mig? Nej. Äckel. Det som jag är lite nyfiken på, det är att ta fram kartan. Det är ju att jag är nyfiken på att se vad som finns i detta vatten. Jag är väldigt, väldigt nyfiken. Alltså det är helt, jag är fortfarande lite amazed att den här... Eller jag har inte vant mig vid det här nya utseendet på kartan. Så därför tänkte jag att vi ska ta och bada. Vi ska ta och bada. För jag vill se om det finns någonting annat coolt och häftigt i vattnet. Där är vi en till sån här äckelpläckel. Ja, men du, ta fram din kniv. Jesus Christ, vad är problemet? Alltså jag har ganska mycket i mitt inventory, jag inte borde gå och lägga tillbaka det här. Ska jag göra det innan? Alltså egentligen borde jag gå och lägga tillbaka det innan jag tar och fightas med en jättespindel. Det struntar vi. Alltså jag känner att jag har ju blivit modigare. Men jag är inte korkad. Det är jag faktiskt inte. Vi går hemåt. Här är också spindelställe. Vi går hem och sen så lämnar vi av allt jux jag har med mig, har på mig. Sen ska vi kolla vattnet.
Det måste finnas någonting i vattnet. Alltså om det nu var såna här pluttar som jag helt glömt. Waterfleas. Om det nu var såna vattenloppor, alltså i vattnet, då måste det finnas någonting där borta i det stora vattnet, den stora pölen. Vad döljer sig i den stora pölen? Det vet jag inte, det ska jag ta reda på. Alltså de gaddar verkligen upp sig mot den här stackars krypen, de här myrorna. De är lite taskiga. Nu är jag ute och cyklar och sniglar åt fel håll. Där har vi den. Nu är vi hemma. Det är mitt första hem. Andra hem menar. Vill jag ha någonting härifrån förresten? Vi kan hopp. Jag kan ta och hämta. Oh my god. Okej, tredje gången gilt. Hej. Fjärde gången gilt. Hej. Jag kan ta lite vatten härifrån. Vart har vi där? Så. Och så scoop. Scoop. Är det något mer vi behöver härifrån? Jag skulle nästan behöva ta med mig de där grejerna och slänga upp min armor på saker och ting. Men det, jag har inte tid för det nu. Det är så mycket man ska göra. Jag ska ta med. Åh, titta. Kråkjäder. Den tar jag. Jag vill faktiskt ha den här kråkjädern. Vart tog den vägen? Vart tog fjädern vägen? Där. Vad kan jag slänga då? Jag kan äta min sista munsbit. Så. Äta min sista munsbit. Nu måste jag fixa mer mat också. Men det är lugnt. Det fixar jag. Jag har mat. Jag har mat hemma. Det kommer inte ihåg vad det var för mat. Jag tror det är lite kakor hemma. Det verkar komma lite så här random saker bredvid den här burken som är bredvid mitt hem. Som jag i och för sig inte dricker av om jag inte nödvändigtvis måste. Men bredvid den så brukar det komma ibland. Är det korv med bröd, ibland kan det vara en kaka, ibland kan det vara någonting annat. Hopp. Jag måste verkligen påbörja mitt hem. Jag har tänkt att jag ska ta och fylla den här platån med lera. Bara för att få en som en cool och häftig grund. Har vi spindlar där också? Ja, men det var inte därför jag var här. 10 sådana. Har jag dödat 10 stycken sådana? Och så ska vi ha gaddar. Vad är det mer? Poison. Det där, nej. Vad hade vi där då? Där hade vi spindelnät. Hade jag inte jag rum för? En till sådana. Nej, det hade jag inte. Okej, då får vi börja fylla här. Nej, vi tar släng in alla de här sakerna. Den och de där också. Det blir lika bra. Så. Quartz size är bra att ha med sig. Fast jag behöver inte ha 17 stycken. Vart hade jag? Vilken låda var den i? Där. Ja. Var ska jag lägga resten då? Lägg den där. Jag har ju ingen ordning. Jag har ju ingen ordning på mina saker. Grub armor skulle jag nästan kunna ta bort också. Jag lägger den någonstans. Herregud, jag har ju nästan ingen plats kvar. Jag måste hitta eller fixa mitt nya hem. Jag måste fixa till det här. Pebble spear kan väl vara bra att ha. Och sen om det är så att jag ska behöva bygga mig ett nytt hem, skydd. Det var inga goda saker borta. Spindeln där är ingen god sak. Men vet du vad? Du är ju inkräktad på mitt hem. Vet du vad? Du ska väl smaka. Håller du på att attackera mina plankor? Är han galen eller? Attackera mina plankor? Vad håller han på med? Han är helt knäpp. Det här var en knasig spindel. Vem är hon egentligen? Hörru du, godnatt! Sådär. Alltså de här spindlarna är så fruktansvärt äckliga. Alltså det är rent orimligt. Kan jag inte få ta oss? Har jag pilar där som jag inte kommer kunna ta? Det verkar ju så. Den kan jag ta. Weedstem. Är de under? De verkar vara under. Arrow, där. Arrow. Och arrow. Nice, jag fick den. Där har vi en till arrow. Nice, jag fick den också. Okej, vad var det du skulle göra? Jo, vi skulle ta och gå till vattnet. Har jag allting jag behöver för att ta mig till vattnet? Kolla mitt inventory.
Nu har jag ännu mer skräp. Då lägger vi av det också. Det är lika bra. Plutt, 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 plutt. Sådär. Där har vi en bombardier. Han dansar. Han dansar rumba. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Ganska snabb rumba. Vad har vi mer för är det spindel som går där borta? Det, sen jag flyttade hit så har det kommit ganska mycket mer kryp här. För när jag väl började etablera mig här, då var det väldigt lite kryp här. Nu kommer det bombardiers, det kommer spindlar och de liksom är och går lite överallt. Vilket då kommer betyda förmodligen att så småningom så kommer då wolf spider också. Vilket känns lite sådär. Alltså jag tror att jag nästan vill ha lite bombardier delar. Ska du ta spraya då? Ska du spraya eller? Vill inte spraya. Du brukar spraya. Skämtar du med mig? Har du fastnat i vinkelvolten? Det har han gjort. My god, vilken galning. Nu skulle jag haft den här marksman-hatten. En sån borde jag craft också. Jag är faktiskt hemma. Jag kan ju crafta en sån. Jag har tillräckligt många fjärdar för det. Blalalalalalala. Exakt så sa han. En viss modifikation. Kanske inte exakt. Ganska likt. Okej, tillbaka till... Oj, hej. Vi tar den här vägen. Alltså, jag kommer ingenstans. Vad är det med mig? Varför kan jag inte bara avsluta grejer? In där. Nej, hade inte tillräckligt mycket. Okej, vad är det jag behöver ha för att bygga den här skjuta pilhatten? Marksman's cap. Det är crow feather, berry leather och web fiber. Inte det? Ja, ah, okej. Jag tänkte vara något annat spindelnät, men det var ju den. Fjädrar. Men berry leather har jag väl inte någonstans. Har jag? Jag tar och craftar det. Jag vill veta. Så 4. Behöver jag ett berry leather till. Ett berry leather. Vart hade den då? Där. Så. Så där, och så tar vi så, och så tar vi den. Craft, nice. Så lägger vi tillbaka dem där de ska vara. Det var inte där. Jag har ingen ordning. Jag har varken aning eller ordning på mina saker. Det är helt orimligt. Så. Och så tar vi den där, så. Nice. Craftar. Workbench tools. Ta-da-da-da-da-da-da-da. Marksman cap. Trevligt. Då lägger vi den i loddan. Vilken lodda då? Vi kan ta och lägga i den här loddan. Alltså de måste ju fortsätta med den armorn faktiskt. Jag ska nog ta på mig den och testa. Det är ju dumt att inte ta på sig den, tänker jag. Det är väl en smart grej. Så, inventory och så equip. Ah, kolla! Jag ser riktigt snabb ut. Nu får jag... vad har vi där? Bow attack. Det är i och för sig bra. Men jag tappar ju hela side effect-grejen. Hunters prowess. Vad gör den egentligen? Det vet jag inte. Det kanske jag borde ta reda på. Men hur som helst, jag lägger bort den här. Herregud, det känns som att jag bara går runt och gör saker utan plan. Har jag någon plan? Egentligen inte. Jo, lite grann. Lite plan har jag i alla fall. Vatten, vad är det vi skulle göra? Jesus. Vi ska mot vattnet. Ner mot vattnet. Och här är med massa vatten. Hej. Jag har ingen mat. Du får bli med mat. Hörde du det? Jag måste ha mat. Vad är det jag skulle göra? Jag pratade om att jag skulle hitta kakor och grejer, men alltså, jag avbryter mig själv. Stup i kvarten. Ibland känns det, kan jag verkligen hålla kvar en tanke längre än 2 sekunder? Ja, kanske. Jag vet inte. Törstar jag också. Ska vi se om det finns en... Kolla! Ska först dricka här. Slurp. Gott. Yes, det här är Billhag. Nu. Det var precis det här jag hade innan.
Ge mig massa korv med bröd. Oh my god, jag får ännu mer. Jag är först av alla. Myrorna är inte ens här. Sjukt nice. 15, 16 stycken. Riktigt nice. Okej, jag är nöjd. Lätt värt att gå tillbaka. Lätt värt. Korv med bröd, det är ju supergott. Det kan vi inte säga nej till. Korv med bröd. Det är gött. Okej, ner i vattnet. Ska vi hoppa ner här borta? Hoppa ner här. Hej. Okej, kan jag se någonting? Bara det inte finns liksom så här fiskar här. Jag skulle vilja ta mig alltså ganska långt ner, men alltså jag är... Jesus, jag kommer drunkna. Okej, vi tar och andas lite grann. Så, hörru, andas. Och så dyker vi ner. Jag ser ju ingenting. Okej, halvvägs ner. Okej, nu måste vi upp igen. Halva andningskapaciteten kan jag... Oh my god, det är verkligen på håret alltså. Halva andningskapaciteten kan jag dyka ner. Men jag ser ju som ingenting. Vad är det här om? Varför har de vattenlopper och ingenting här? Det är ju rent orimligt. Det borde ju finnas någonting här. Okej, nu måste jag upp. Upp igen. Varför finns det ingenting här? Eller... Oops, Jesus, det där var så sjukt nära. Jag ser ju verkligen ingenting som rör sig heller. Kan det vara lättare att simma på det här viset kanske? Det är nog lättare. Vänta. Vad har vi där? Vad är detta? Jag ser någonting där borta. Det som är där. Vad är det? Uppåt i luft? Oh my god. Jag är på håret hela tiden. Oh my god, det är någonting där. Med frisbee. Åh, jag trodde inte att det var ett sånt här center. Okej, den där frisbeen ska vi ta och kolla närmare på. Först ska vi ta och ta lite luft. Så. Okej, så max luft och så simmar vi ner. Måste simma ner. Om jag touchar den här, vinner jag någonting då? Nej, okej, jag kommer dö. Det här går inte. Åh nej. Oh my god. Alltså jag börjar faktiskt bli lite... Ja, jag har tappat hoppet om att det ska finnas någonting här. Jag kommer inte hitta någonting i den här sargen, i den här pölen. Varför har de vattenlopper och ingenting här? Är det någonting som kommer komma då? Kommer det komma någonting hit? Någonting som döljer sig i skuggan? Nej. Vilket antiklimax. Jag hade som verkligen hoppats på att jag skulle få hitta någonting spännande här. Men, sånt är livet. Inget spännande alls. Jag försöker liksom bara simma runt och se. Ja, men någonting måste jag hitta. Någonting måste jag hitta någon gång. Ge mig. Nej. Ja, det verkar inte bättre. Ja, då får jag helt enkelt avsluta avsnittet här. Fel. Där U ska vi ha. Vi kan ta och ställa oss här. Och blicka ner över besvikelsen. En riktig besvikelse. Det måste jag faktiskt säga att det är. Jag hade hoppats på att det skulle finnas några kul kryp här som jag kunde... Jag vet inte. Göra någon rustning av. Alltså i och med att det är så pass stort här. Man borde ju kunna göra en dykarrustning. För att det är ganska djupt. Varför har de inte dykarrustning? Eller dykarutrustning kanske. Ja. Jag hoppas att det är någonting som kan komma. Men som sagt, nu är det slutet på äventyret här. Vad ska vi göra i nästa avsnitt? Jo, i nästa avsnitt då är det nog faktiskt dags att börja bygga på mitt hem. För nu har jag sagt det så himla länge och det har aldrig blivit av. Nu blir det av. För nu har jag...
Jag vet inte riktigt mer vad jag ska göra. Jag råkade hitta den här hemska Brood Mother spindeln där. Oh, ja. Men, i nästa avsnitt då blir det bygge. Bygga hem. Byggare Bob. Byggare Pete som han heter. Den här snubben. Han heter Pete men han blir en byggare. Oh, strunt sak samma. Jag ska sluta rambla. Tack för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor rackarns tumme upp. Skriv en kommentar och vad mer. Prenumerera på kanalen med Stashtag om man inte redan prenumererar, för det är helt gratis. Kolla in våran Instagram, finns länkad nedanför i videobeskrivningen. Så ses vi i en helt ny video. Varför slår jag min egen hand? Jag vet inte. Jag kanske borde gå lägga mig. Det är sent, det är det faktiskt. Vi ses i en helt ny video. Till nästa gång, det var som fattan. Hejdå!